Var ligger landstället? Ja, det är på en liten ö. Ingen telefon, inga grannar. Helt i fred. Allihopa välkomna! Varsågoda! Puck hittade Marianne död i morse. Vem var det som visste vart hon var på väg? Jag tror att den som gjorde det gjorde oss svartsjuka. Vi är alla vänner här. Men du var den sista som såg Marianne i livet. Nej, jag var ju kär i henne. Var lägger man ett lik som man vill göra sig av med? Själv? Vi hade ju båten. Jag tror att Lil var orsaken till att det tog slut med Rutger och Marianne. Jag tänker som en polis. Hur tror ni det känns när den man älskar älskar ens bästa vän? Det gör ont. Så ont att man till sist är beredd att döda. Att ett mord på halsen med inget lik. Alla ljuger. Totalt avskuren från yttervärlden.